Allt måste man akta sig för. Allt kan vara farligt nu för tiden. Allt måste man vara rädd för. Men inte för Rocky, för hon är världens snällaste, även om hon har munnen full med vassa tänder. Den okända resan är en föreställning som Teater de Ville har tagit fram tillsammans med barn från Haninge kommun och från Järfälla kommun. Dels har vi då arbetat med lågstadiet och där har vi pratat om temat. Och temat har varit flykt i det här läget och hur barn ser på temat flykt. Då har vi ställt frågan, vad är flykt för något? Utifrån barnens egna perspektiv. Utifrån det, vad kan man säga, livsbagage de har och utifrån det, den syn som de har kring. Och vi har inte hållit med, de har själva fått arbeta fram de här frågorna. Vinden rasade som en ilsken tjur. Och båten krängde. Resans gång så möter de olika karaktärer där de på något sätt får det här temat då, flykt, stöts och blöts på olika sätt. En gång fick jag en spindel på kinden och sprang iväg så här. Berör barnens synvinkel på något sätt. För det är nämligen en pjäs av barn och för barn. Shh! Lägg om! Får jag bollen? Den vill inte vara med mig! Sluta, ge mig bollen! Vi gör något annat! Är det någon av er som har flytt någon gång ifrån någonting? Eller kanske till någonting? Det kan vara krig. Till ett gömställe eller från ett gräv. Från en känsla. Ledsen till arg. Från sin bästa kompis. En storm. Eller mobbing. Sin mobiltelefon. Ett slagsmål. Från något som är tråkigt. Eller roligt. Sin mamma. Eller sin pappa.